Fantastiskt roligt att vara med här och den här invigningsceremonin och att fira festgudstjänst tillsammans med er. Det är ju en stor dag för er, men också för vårt land. Tre anrika samfund som betytt mycket för det svenska religiösa livet och för vår demokrati. Vår starka folkrörelsedemokrati har mycket att tacka frikyrkorörelsen för. Ni är nu tre samfund som gör en ny start i nya former. Tre samfund som växte fram i mitten av 1800-talet här i Sverige. Tre samfund som verkat under en tid där Sverige har förändrats radikalt. Demokratin med allas rösträtt har etablerats. Vi har gått från ett av Europas fattigaste länder till ett av de rikaste. Vi har gått från bondesamhälle till ett modernt tjänstesamhälle. Utbildningsnivån har höjts radikalt och välstånd har växt kraftigt. Samhälle och människor har förändrats under den här tiden. Förutsättningarna har förändrats. Och det är därför inte konstigt att också kyrkor förändras i sina strukturer. Det är väl snarare förvånande att det inte har skett i högre grad. Jag vet att ni i gemensam framtid arbetar med tre fokusområden. Ett av dem är trovärdighet. Och i den opinionsundersökning som ni gjort träder tre drag fram som kännetecknar en trovärdig kyrka. Det är att man hjälper utsatta människor, att man vågar ta risk för egen del och att man lever som man lär. Och vad var då som kännetecknade era tre samfund när de växte fram här i Sverige? Jo, det var människor som gjorde stora insatser för sina medmänniskor, både socialt och andligt. Man tog risker för egen del, gentemot myndigheter och på bekostnad av egen bekvämlighet. Och man levde som man lärde. Näringslivet förändrar sin organisation utifrån förändringar i omvärlden. Staten förändrar sin struktur och så bör också kyrkor göra. Men samtidigt är det viktigt att hålla fast vid det som är det centrala. I ert fall fokus på Jesus Kristus. Och sen lära av historien. Vad var det som skapade förtroende? Jo, det var den utsträckta handen till en utsatte. Att man tog en personlig risk för det man trodde på och att man levde som man lärde. Och här ligger ju hemligheten. Att förena det som är evigt, lära av historien och möta det nya i rätt arbetsformer. Gemensam framtid har en spännande framtid framför sig. Gemensam framtid kan bygga på stolta traditioner. Och gemensam framtid kan betyda oerhört mycket för vårt samhälle framöver. Sverige behöver de goda krafterna. Och ni är en sådan. Nu har ni ett nytt instrument i era händer. Använd det så det hörs och märks. Lycka till!